Hej alla människor, idag så tänkte jag göra en video och jag hade inte tänkt att göra en sån här video, men jag tänkte det kanske blir kul för, eller användbart eller något kanske. Ja, och jag tänkte göra DIY och på hur man gör ljus, sådär stearinljus, fint, och man kan lägga till dofter och sånt. Hur man gör alltså, och jag tänker alltså här, när man bränner ut ljus så blir det okej, för mig blir det nästan alltid stearin över, jättemycket, i alla fall doftljus. Och liksom, ja, man kan inte bränna den längre, för liksom i mitten är allting tomt, fast på kanten är det jättemycket stearin på. Och då kan man, då tänker jag så här, varför slänga den när man kan använda det och göra ett nytt ljus. Så det tänkte jag visa idag, så följ med. Så, det man behöver är stearin, jag har både vit och färgad stearin här. Men jag kommer bara använda den vita stearinen. Sen behöver man en glasburk att smälta i. Man behöver ljustrådar eller vad man ska kalla det. Jag köpte det på 10 stycken på Panduro för ungefär antingen 29 eller 39 kronor. Sen behöver man en bägare att ha det i, eller behållare, kalla det vad ni vill. Jag har bara diskat igenom den och så. Och det kommer jag visa här i det här ljuset hur man gör för att få rent det. Och sen har jag bara karamellfärg för färgens skull och pepparmyntsarom för doftens skull. Så det är allt man behöver. Så, det första ni gör är att rengöra burken ni ska använda då. Och jag brukar bara ta en sked och sen gröpa ur det så gott det går. Det brukar gå bra eftersom stearinet oftast är mjukt. Och sen bara sparar jag stearinet då. För jag brukar ju använda det och göra egna ljus. Sen så är det dags att diska ljuset och då tar jag bara diskmedel och en diskborste och gnugga. Och sen använd varmt vatten. Och eftersom stearin är fett så brukar jag ta väldigt mycket diskmedel. Och ja, det är typ det. Så, nu när vi gjort rent våran bägare eller så, så ska vi fylla den här bunken eller kastrullen med vatten. Och det spelar ingen roll ifall ni använder varmt eller kallt vatten från början, för det ska ju ändå varmas. Men sätt i glasburken på en gång, för alltså ifall man sätter i glasburken senare när vattnet redan är varmt så finns det en risk att det spricker. Och nu är det inte lika stor risk ifall man värmer upp burken. Sen häller jag bara i stearinet och ja, jag låter det smälta och gör om då och då. För att, ja, jag vet inte ifall det kan brännas, men gör om. Nu är stearinet nästan smält och jag bara rör om det sista. Som ni ser kanske så är det fortfarande klumpar kvar, fast jag tänkte det smälter på vägen. Så nu häller jag i min röda karamellfärg och bara rör om. Fast jag märkte visst att det kanske var lite för varmt, för det var liksom en klump blev det av det här röda karamellfärgen. Men jag hoppas att det blir typ. Jag hoppades att det blev bra i alla fall. Och sen häller jag bara i pepparmyntsoljan eller aromen. Och ja, det var det jag gjorde. Och nu är vi snart klara. Jag har bara sett igenom de här ljustrådarna i glasburken. Och häller på själva stearinet då. Men det var lite sorgigt här. För antingen har jag inte blandat tillräckligt enkelt eller så var det för varmt när jag hällde i det. Det blev i alla fall så att det vita stearinet skilde sig typ och kom på utsidan. Så det blev vitt utanpå och rött inuti. Men jag blev nöjd ändå. Jag tyckte det blev coolt. Och sen är det en liten röd rand också där nere. Men som sagt, stearinet
eller ljuset funkar ändå lika bra. Och ja, jag bara fixar till tråden det sista så att det blir jämnt och så. Sen, det här behöver du inte göra, men jag lägger alltid två skedar för att tråden ska bli rak. Och för att få ljuset att stelna snabbare så lägger jag in den i kylen. Och det tar typ kanske en halvtimme, timme för att stelna helt. Men jag tar ut det lite innan, för det kommer bli som en grop inuti eftersom stelinet stelnar när det fryser, eller vad man ska säga. Det blir mindre när det stelnar, som ni ser på bilden. Så då smälter jag bara pyttelite till stearin och häller på det, så blir det som vanligt. Sen klipper jag av tråden och ja, då är det klart för användning. Och här kommer en liten video på hur det ser ut sen i slutet. Hoppas att ni gillade videon och vi ses nästa gång. Gilla ifall ni tyckte om videon och kommentera gärna ifall ni har några idéer på vad jag kan göra till nästa video. Eller ifall ni vill typ påpeka någonting som jag kan göra bättre.